Just det. Hej. Jag bara kollade på den fina utsikten här i bakgrunden. Den är väldigt, väldigt fin. Tyvärr spelar jag in det här typ precis innan den första episoden av det här kommer upp. Så jag har ingen aning vad ni tycker om det här. Men jag tänker, jag gör en till. Jag tyckte det var svinkul. Och jag tyckte det var väldigt relaxing och väldigt nice. Det var bara nice. Liksom. Så jag har några få planer idag. Jag hade först och främst velat utforska vägen där borta. Så gå längs med den vägen. Kolla vad som finns där borta. Eller liksom på den där öppna terrängen där borta. Liksom. Vad finns åt det hållet? Åka till vattenkanal. Eller du vet, åka åt det hållet. Sen hade jag velat bygga något hus. Någonting där vi kan faktiskt var säkra i. Jag kom på när jag stod här. Vi hade nästan kunnat platta till den här lilla ytan här. Och bygga ett hus lite halvvägs in i den här väggen kanske. Jag vet inte hur den här ser ut på baksidan. Men det verkar ganska lugnt med avstånd i så fall. Då hade man också kunnat göra att den går igenom åt fönster ut på den här sidan också. För det är lite av en vägg där. Jag tänker vi nog bygga något hus här. Och så tänker vi bara någon liten farm behöver vi också göra. För att den här maten jag har kommer inte räcka för evigt. Jag måste börja farma potatis och allt möjligt. Just det, jag hade min bundle från första ja. Just det, vänta, vi får rensa den här. Vi kan ta med oss den när vi är ute på äventyr. Jag hade glömt bort den. Alltså, men den är bra. Ja, men våra träd har växt upp. Det underlättar. Där, och så tänker jag vi kan bara, vi kan sticka ut med det vi har på oss. Jag tror det är fine. Jag tror den här maten vi har räcker. Ett framtida problem är även hur vi ska komma upp och ner för det här berget. För att jag kan inte alltid bara hoppa ner med en vattenhink. Och att komma upp är också lite jobbigt liksom. Så vi kan få göra någon liten entré här nere vid bergsbotten här. Och sen typ köra någon hiss upp liksom, vattenhiss. För jag tror det hade varit det enklaste och snabbaste sättet då. Så jag är verkligen nyfiken på den här bergskanten. För den är riktigt stor och riktigt cool. Och de här liksom träden. Jag älskar färgen av det röda löven och liksom det orangea. Jag vill gå vidare hit och se vad som finns. Det här är, och förrysningar och där. Här är ju spännande. Jag är imponerad av allt här. Och vänta, det är någon liten struktur här till och med. Få se. Här är det någon grej. En diamant. Vår första diamant. Soul campfire. Det är typ en lush cave. Där nere. Finns någonting under den här? Oh my god, ska inte skrämma mig så där. Jag tror det var någonting med strukturen ju. Här var lite konstig struktur. Vad ska det här vara för något? Här verkar bara den här vattnet fortsätta, vilket alltså det ser så fint ut. Men tänker vi kan nog klättra upp för här berget, för då får vi en liten bättre utsikt. Och det är en dark oak skog där borta också. Det är nice. Vi går nog högst upp här. Jag vill verkligen se vin här ovanifrån. Även om den är liten lång hike. Och det här var ju lite fint. Oh my glowberries lyser. Och en cherry. Okej, vänta. Vi måste upp här först. På något sätt. Wait, det är en by här uppe. Wow. Det är ju en by här. Intressant. Det är också en till by där borta. I cherry blossom stället. Den verkar också bara ha ett. Oh my god, vad äcklig. Nej tack. Wait. Nu kollar jag på kartan. Jag borde inte stå här ute. Jag borde inte stå. Jag kunde dött där. Oh my god. In i huset. Vi kan kolla på kartan in i huset. Så vi är i den här lilla byn. Här nere fanns en oakby, så vi kan nog kolla in vid den cherrybiomen. Vid dark oak skogen så finns det en större by. Det där är, det ligger typ ett slott där. Och det är om vi bara fortsätter med vattnet och fortsätter. Ja, jag vill se vad det är. Men kan jag sova en? Tack. Vi fortsätter väl till byn där och sen går över dit och för det är liksom på samma linje typ. Vad är det jag ser här? Förlåt. Är det en lush cave som bara glänser av guld? För det är en massa. Vänta, droppade jag min yxa? Nej, droppade jag min yxa? Ja, vi förlorade vår yxa. Jag vet inte, jag kommer nog inte hitta den igen. Oh my god. Det är som en natthimmel i en grotta. Och det glänser i vattnet där. Ni ser längst ner på min skärm. Jag var som en som försvinner där, men god. Det där var cool. Va? Det var ingen creeper vid mig, va? Jag såg ingen. Det här. Jag älskar att det är lite mindre så här. Eller,
Alltså majoriteten av min så här gående period äventyr är bara jag som är fascinerad och tycker att terrängen är sjukt fin. Men så får det vara. Det är, liksom, det är inte mitt fel att terrängen är så fin. Här har vi ändå en liten mysig by. Ni har, ja, men jag kan ta det brewing standet. Man vet inte när man vill göra en liten potion. Jag tar med hörbar. En katt! Fin, ny dag. Och solen glänser igenom längs med bergskanten där. Oh my god, okej. Jag har inga vapen nu för min yxa försvann. Oh, en blast furnace, yes. Vi kunde inte ta den på första byn vi var vid. Jag tycker det är så synd att jag spelar här, jag inte har någon musik. För att när jag redigerade förra videon så hittade jag riktigt nice, god musik som jag verkligen älskade. Men ja, det bara, verkar bara vara rakt hit och så har vi den där lilla större och typ slottet eller whatever. Jag är nyfiken om den här slottet, whatever det är. Jag hoppas de har bra loot. Eller menar, jag hoppas de har en fin, vacker by. Ja, här! Ja, men titta, titta. Och... wait. Du skojar mig. Ni bestämde er att bygga ett hus så är 30 block ner i marken med ett vattenfall. Blacks. Eller mer ugnar. Förlåt, men jag vill ha ugnarna. Vad har ni här i? En till men jag hittar bara massa iron pickaxes. Jag ser inte nej. Nice, nice. Tack för den, tack för den. Inget annat intressant här. Ni har det här huset. Antar vi får hoppa ner. Ja, det var gå ner i en stol. Alltså det är massa lush caves här överallt. Tänk dig gå ut här på morgonen liksom. Du är i det här hemmet som han bor i. Bara, hej, känn. Och så är du i en markgrotta där du kan vara gå under hela byn. Wait. Är det här teleskop? Du vet att du är under mark. Och ditt teleskop pekar mot en stenvägg. Vet det, right? Vet, finns det ovanvåning? Hemlig ovanvåning. Lite mer potatis och sånt. Det var inte så jätteintressant. Coolt, schysst hem du har här. Se vad resten av den här lilla byn, staden, slottet, whatever har in store for us. Litet växthus, två växthus. Fina bikupor och med mer mat, läder, potatis, äpplen, läder. Och de har vägar av basalt här, det är lite intressant. Oh, hej unge, du bor här. Tack för dina saker, jag snor dem. De har tre växthus i den här stan, det känns lite mycket växthus för mig alltså. Oh, det här är typ en restaurangaktig grej. Oh, mat. De här ugnarna kan också vara bra att ha ifall vi någonsin behöver sådana. Förlåt, jag tog era jobb, men de har massa mat. Okej, de har två kohinkar. Alltså kohinkar, mjölkhinkar. Det kan ha varit nästan för bara själva hinkarna att ha. Inte själva mjölken, det är enkelt ändå att få. Men liksom, ja. Men då kollar vi väl in själva slottet. Dörren, dörren. Hej, hej, knack, knack. Ja, ni har pilskyttegrej. Men du, jag kan ta pilbågen och pilarna. Ni kan inte behöva dem ändå, tänker jag. Och ännu mer hö. Ser ni en liten... vad mycket obsidian. Vi kan bygga en nederportal just nu med all den här obsidianen. Ett anvil, du. Jag tar anvil och grindstone så bara har jag alla olika block jag någonsin kommer behöva. Jag kan ta era jobb, men det är för bra syfte. Vad mat. Jag har fyllt båda mina bundles här så att vi har... Alltså, de är så användbara. Vi sticker hem och påbörjar en liten farm. Men nu fick vi massa mat från både slottet och restaurangen i den här stan. Men säg inte att jag inte betalar. Men alltså, jag älskar reflektioner i vattnet också. Det är så mysigt. Alltså, vårt hem är ju ganska fint här nerifrån. Då är vi hemma igen. Och jag tänker direkt här att vi måste också plantera lite mer olika träd. Jag tror jag har med mig lite... Taiga saplings här. Vi planterar en sån. Eller jag hade nog fyra här. Så måste vi göra en ny yxa. För att jag tydligen förlorade min. Nu har vi lite mycket saker. Men vi har minst lite blast furnaces nu. Samt våra smokers. Vi har också bara en randomly grindstone brewing stand.
ett anvil. Vi har också väldigt mycket böcker, så vi hade nästan redan kunnat liksom, alltså faktiskt få ett full enchanting grej, men jag har inga levlar för det, så vi hade kunnat börja med att göra en farm här nere. Och inte eld. Oj. Just det, vatten behöver vi. 1, 2, 3, 4. Knuffa plats med någon vatten här. Ja, gör saker. Och tror vi kan tänka göra här också, för jag tror den går ner ett block. Ja. Vi kan täcka hela det här utrymmet. Och sen sätter vi typ en slab, så alltså vi kan gå längs med. Och sen så kan vi nog ta lite normala vet och plantera på den här lilla nedersta biten vi har. Det där räcker för tillfället, känner jag. Det är bara något så vi kan börja vår farming. Jag tänker att vi kan väl ta och börja bygga husgrej. Så jag vill platta till den här ytan lite och typ hitta en nivå. Vi kan bygga på den här nivån här. Vi måste platta ut allt det här, vilket blir en del. Och jag har inte så mycket dirt. Alltså vi kan ju bara gräva ut allt här under och sen bara tända upp. Ja, det är lite pussbygge, men vi får göra så nu liksom. Vi får bara böja lite naturlig backa här så länge. Och så går den typ så, ser nog bra ut. Alltså jag har typ försökt all dirt som var här under nu, men så får det vara. Och där har vi byggt klart terrängen åtminstone för framsidan här. Okej, då kan vi i alla fall börja huset. Min tanke här är att vi kör typ en pelare där kanske. Sen har en liten inbuktning hit. 3 brett mått. Och huset kan fortsätta bort till hit. Vi kan ha slabs också där. Sen har själva husväggen in ett steg. Eller ska vi bara köra också stenen inne? Blir allting bara så? Med tanke sen att jag vill ha en liten ute... plan, alltså grej här. Om vi typ gör lite stairs. Här. Det är inte det enklaste att bygga on the fly här. Vi kan göra lite sån här snurr trappa liksom. Vi gör lite stairs och slabs där. Då har vi att den blir typ så. Här kan väl, alltså, vi kan väl köra att den går in så typ. Men så hade vi bara behövt något på den här sidan. Vi kan väl bara dra ut den så länge. Tänker vi köpa allt golv med spruce. Men nu måste vi göra själva inneväggarna. Och de tänker vi kan köra med bara oak. Den här blir väldigt tajt. Alltså jag hade gjort så, då har bara ett block att andas. Så jag tror vi behöver dra ut den här väggen åtminstone hit. Bara så vi kan liksom existera. Då fortsätter väggen ända bort hit till väggen. Och då får vi faktiskt luftutrymme när vi väl kommer in i dörren. Min tanke är bara att jag ska sitta fast lite på själva stenväggen här. Jag tänker att vi kan köra med trappor åt utsidan så. Slab, upp. Och då får vi liksom en sån liten design på. Eller som en slabs, som en litet hörnblock. Och sen bara taket här. Sånt är svårt. Nu har vi lite såhär bara brum, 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 grej här. Jag tänker nästan att vi hade kunnat köra... Vi kör tak som är slanted åt det hållet in mot berget. Och sen möts vi ett tak här som går åt det hållet liksom. Så jag gissar att den blir så. Sen perfekt blir en liten peak där. Något sånt ish. Och den här kanten får ju fortsätta gå in så. Jag tänker att vi kör då här. Vi ska köra inåt mot den. Börjar vi här nere och kör samma, I guess, samma liksom mått. Den här kommer gå längs med här. Just det, ser det snyggt ut och att det är slabs där. Vi får byta ut några slabs till stairs. Vi har taket där och taket blir där. Nu har jag inte riktigt vad jag ska, jag vet inte vad jag ska för tak. Jag är med spruce. Att taket där blir lite konstigt eftersom det bara går in i en bergsvägg. Men så får det vara. Alltså något sånt. Och sen kan vi göra lite en snygga, men vi bara lägger till lite så här variation i det. Och lite så här taket ännu mer lite tak. Men det ser nog lite coolt ut. Liksom bara gå in i berget där. Taket kanske inte är perfekt sen heller, men behöver inte riktigt vara. Väl inte så liksom. Sen kan vi säkert få in någon skorsten här i framtiden. Nu har jag inte gjort några glas att lägga här, så att den lilla detaljen saknar vi kanske. Vi kan minst fylla ut det här. Det är enda kvar på yttre sidan sen typ. Så på insidan så blir det trä. Det ser inte dåligt ut. Alltså vi svingar fönster i det, men det är små detaljer. Men jag är ändå hyfsat nöjd med det där. Sen får vi göra lite så här små detaljer nu. Jag tänker att vi bara har en dörr. Ett knapp där.
knapp. Vi gav ut lite här. Vi kommer inte göra allt inredning nu. Men tänk så här. Vi hugger ut lite av hemmet. Och tänker vi kan bara flytta in vår säng. Det behövs nog lite touch-up här också här ute. Liksom det, jag menar det kommer nog behövas lite fix här. Vi kan flytta in vår säng åtminstone. Så ska vi åtminstone sova där inne. Så måste vi hugga ut det där och planera så här rum och hallar och hur vi ska göra insidan, om vi ska källa det eller om vi ska kunna gå upp i toppen av grejen och gräva till andra sidan, för där kunde vi kolla ut liksom. Men vi kan bara lägga ut vår säng, sätta span, temporärt göra vår lilla liksom byggnad här. Kan vi minst inte sova här utan fönster och se ut. Nu har inte jag mer tid att fixa insidan, men jag tänker vi har det här åtminstone nu. Och jag menar, vi har ändå plundrat ett par biar. Eller jag menar, vi har valt in biar. Glöm inte att ta det lugnt. Ta hand om er. Skriv till någon, inte skrivit på länge kanske. Kolla hur de mår. Och så kan vi lära inreda och fixa vår lilla område här i nästa episod. Om ni vill se mer. Jag vet fortfarande inte hur ni var tycker om första episoden. Men hoppas den var bra. Ja.